Hej bokälskare och välkomna till vår film Andrahandssorteringen. Det här är en film som biblioteket gjort med Vuxenskolan och vår satsning med digitala bokcirklar som har lite extra fokus på er som är digitala nybörjare. Och till er digitala nybörjare vill jag säga, ni måste se färdigt filmen. Ni får inte stänga av för då går internet sönder. Internet kommer inte att gå sönder. Det här var meningen som en lite roligare film kring mina personliga gamla skruttiga böcker som jag skulle vilja läsa i en bokcirkel. När man pratar bokcirklar och bibliotek så vill man ju som bibliotekarie kanske inte känna sig så gammal och skruttig. Men här sitter vi nu med andrahandsvalet. Tommy Billström och hans andrahandsvalsböcker taget från magasinet. Eftersom det här nu är mina personliga önskemål så tänkte jag att jag skulle först lägga upp lite regler för att visa att jag faktiskt har lyssnat lite på vad ni andra säger. Och de ska synas här. Det är alltså inga skräckböcker, ingen science fiction eller fantasy. Det är ingen Västerbottens litteratur eftersom det kommer vi att prata med så mycket annan tid. Och det är nästan inga böcker om neandertalare. Jag gjorde mitt bästa och kunde inte få ner siffran till noll. Om jag nu ska sälja in de här böckerna så har vi ju en fördel med att de oftast finns de på alla bibliotek så det är lätt att få tag i böcker till alla i bokcirkeln. Det är ju böcker som har lite, de är lite intressanta. Man vill inte gå på Konsum och säga att man har läst vad som helst i bokcirkeln utan det är lite tyngd i de här såklart. Och sen är det kanske ett annorlunda urval om man nu har haft en bokcirkel med samma gäng under lång tid så kom det här några tips från mig. Och det här kan ju vara något som man kan visa någon som kanske är intresserad av och lite nyfiken på början med bokcirklar men kanske inte känner att urvalet i de vanliga bokcirklarna har varit viktigt. Ge en smak! Okej, vi ska börja med den här gamla slagdängan. Det är alltså Ernest Hemingway, Klockan klämtar för dig. Ja, varför har jag valt den här boken? Jo, faktiskt så är det så att den här boken har kommit upp i en hel del i annan populärkultur på senaste tiden. Och jag har läst mycket Ernest Hemingway men jag har aldrig läst just den här, När klockan klämtar för dig. Om jag nu minns rätt så handlar den om spanska inbördeskriget och en ung amerikan som deltar i det här. Så den behandlar kanske ämnen om krig, död, självmord om jag inte minns fel. Hemingway tog ju sig själv av daga. Det känns som att den här boken skulle kunna vara ganska intressant faktiskt. Metallica har också gjort en sång om den här boken. Jag vet inte om det säger så mycket. Men vi tar nästa. Det är några Nobelpristagare med. Och jag vet att vi har läst många Nobelpristagare. Men kanske ni inte har läst just de här böckerna. Hemingway fick Nobelpriset 1954. Och William Golding fick Nobelpriset 1983. Ja, William Golding. Det här är alltså den boken som spräckte nollan på neandertalböcker. Den här har jag läst för väldigt länge sedan men jag är sugen på att läsa om den. Det är egentligen, jag tyckte det har alltid varit så fascinerande just den här tanken av då två olika människosläkten möts. Och det enda sättet man kan utforska det här, vi kommer aldrig få veta egentligen vad som händer, det är genom litteratur. Så jag gillar de här böckerna och det skulle vara roligt att läsa den här. Sartre fick ju Nobelpriset 1964, eller fick och fick, han tog inte emot det. Det här är faktiskt en bok som jag har läst där jag gick i gymnasiet och det håller på att vara. Snart 100 år sedan känns det. Äcklet. Alltså det är inte alltid man blir så jätteglad av att läsa de här filosoferna, men som jag minns det så handlar ju den här boken mycket om en man som han har ingen riktig framtid, han har heller inget riktigt förflutet. Han lever i nuet men han känner mer och mer avsmak för sin tillvaro. Och
boken handlar egentligen om människor som man möter som har något sätt löst den här tanken på vad är livets mening och kanske också hur han själv löst den här knuten. Och jag blev väldigt berörd av den här boken och jag har tänkt på den jättemycket ända sedan jag läste den någon gång där för antal år sedan. Men det var ju länge sedan jag läste den så det skulle vara roligt att återvända till den. På tal om existentiella filosofer, Camus. Jag läste om Främlingen för ett litet tag sedan och den kan jag tipsa om. Det är ju en liten pytte liten bok. Och Albert Camus Pesten har ju på något underligt vis blivit aktuell igen i dessa tider. Även om den kanske handlar mycket om människans ondska och underkastelse och kanske inte lika mycket om själva pesten. Men ett tips. Och här har vi en som jag tror kommer att bli svårsåld. August Strindberg som aldrig fick något Nobelpris. Men vi har ju en hel del böcker och oftast är det som i den här Ensam och sagor så är det två böcker i samma. Och den här första boken Ensam, den är bara 82 sidor och den handlar egentligen om hur berättaren, han blir less på människor. Och han väljer att leva ensam. Och jag tänkte att det skulle vara roligt att återvända till den boken i diskussionen i den tid vi lever nu då, både att betydelsen av att vara ensam i sociala medier och sånt ändras och även hur det som har hänt nu påverkar vår tanke kring ensamhet och kanske då filosofera lite grann hur det var för Strindberg. Ja. Är ni kvar? Nu kom det några lite speciella böcker här. Den här vill jag läsa. Bernhard Nord, Undan frostpiskan. Det här är egentligen man ska nästan säga en cowboysar roman som utspelar sig i Vilhelmina. Jag gillar Bernhard Nord. Det är lite kul att återvända till de här också och de här har faktiskt fått ny utgivning 2016 med lite häftiga nya omslag. Jag vet inte om ni ser det. Men det är något som ska vara kul att läsa i bokcirkeln. Lite arbetarlitteratur. Och det här kan vara en sån här sak som alla har läst. Och jag har också läst den för länge sedan. Men den här ska jag vilja återvända till. Rapport från en skurhink. Bara intressant att se vad man får för tankar om. Jag gillar ju Lars Widding. Och jag har läst hans böcker som utspelar sig i Umeå, men han har också skrivit någon sorts western. Det här kanske kom som ett litet tema nu, men av någon underlig anledning har jag fastnat för det. Det är ju Guldruschen och det är svenska nybyggare i USA. Och jag råkar ta fel bok, för den första tror jag heter Lyckosökarna. Men den här heter Guldfeberns folk. Förra årets bästa faktabok. Djupsinne hur bläckfisken började tänka. Den är hur bra som helst och väldigt fascinerande med bläckfiskar. Jag vill läsa den igen men det kommer ju aldrig att hända om jag inte får någon anledning. Eller? Det som är kanske kul med den här, det är ju inte bara bläckfiskar som då är fantastiskt fascinerande i sig, men just den här själva tanken på hur medvetande utvecklas och lite evolutionsteori och sådär. Little Big Man. Där är ju en ganska känd film med Dustin Hoffman tror jag. Och man såg filmen då man var yngre och man blev fascinerad över den här ganska fantastiska historien. Men jag har ju såklart aldrig läst boken. Så den här skulle jag vilja läsa. Alltså en amerikansk-spansk författare som fick Obama gav hon det här presidentpriset 2014 tror jag. Det är ni. Något sorts presidentpris 2014. Vi får plocka fram det här. Och
Och har skrivit en massa böcker, men den som jag skulle vilja läsa, det är ju Sorrow. Jag vill läsa Sorrow. Ja, här har vi ju en ganska stor bredd med böcker. Allt från västern till, ja, och ganska många som nästan kan klassa sig som västern. Men allt från Nobelpristagare till spanska prisvinnare av något pris som jag inte kommer ihåg vad det hette. Om det skulle vara så att ni känner att, oj, vi har ju kört fast lite grann i våran bokcirkel. Kanske inte skulle vara så dumt att pröva läsa en bok om bläckfiskar eller något annat där som Tommy Sörum. Då kan vi ju försöka bolla lite grann för någon av de här böckerna till bokcirkeln. Och är det så att man känner att, herregud, vad är det där för människor som sitter och babblar om en massa konstiga saker, så kan man ju gå med i våra digitala boksamtal. Då får man ju faktiskt oftast tips på lite nyare och fräschare litteratur. Ibland är det till och med en lite nyare och fräschare människa som tipsar om dem också. Men det här var väl allt för mig, bokstavligt talat kanske. När någon ser den här filmen kanske jag inte får jobba längre. Men jag hoppas att jag får det och att vi ändå testa på det här med bokcirkeln lite grann, för att jag tror att det kan bli superkul. Men tack och hej från mig.